Justo Jorge Padrón är Spaniens främste poet idag, enligt min åsikt. Han har skrivit ett 30-tal diktsamlingar. Och det finns faktiskt en diktsamling översatt till svenska sedan 1976. Det var Arthur Lundqvist som översatte hans Helvetets kretsar. Nu är en andra diktsamling på gång. Och det är Dikter till Cleo heter den på svenska. Och så här ser originalet ut, Poemas a Cleo. Översättningarna står jag för och jag har även skrivit förordet. Det är alltså 100 kärleksdikter som är skrivna till hustrun Cleo Cleopatra Filipova. Och jag kan tillägga det att det är 100 kärleksdikter som handlar om en kvinna och han upprepar sig inte en enda gång. Och jag ska läsa 3 stycken av dessa kärleksdikter. Den här boken förresten på svenska, den kommer ut på Ekströms och Garais förlag i år är det tänkt. Första dikten heter Förundran över att leva. Den luft jag andas är fri från all längtan och medbrottsligen skogens sus. Jag uppskattar din charm, rycker fram vid dina gränser, berusad av dig, betvingad av din rytm. På ditt himlavarv upplever jag den lysande årstiden. Lövverkets ljuva oväsen, vattnets oordning bland stenarna, skrattet av dagg vid åskans dån. Mitt i natten, vindens vacklande nakenhet, ett stort ljussken i själens mörker, vilket älsäventyr mot himlen. Vilken längtan efter att uppleva dina timmars mognad. Se hur den lugna handen ritar, förundran över att leva namnens tillfällighet. Med vilken friskhet av eldar de bestämmer sig för att bli eviga gåvor och fullkomlighet. Här omfamnas och antänds känslorna. Lyckliga över att få ge sig till det oändliga. Glada över att med sina ackords kraft få bryta in i den perfekta alliansen mellan din kropp och min. Det var den första dikten. Och nästa dikt heter Inför världen. Inför världen är vi idag något vilt. En grön snårskog, en förvildad vind, mot smärtan, mot stjärnan, för dess vällux och bräcklighets skull. Inför livet är vi viljestyrka, den bestämda förälskade elden som uppstår ur luften försjunken i sig själv och räddar oss från gråten och dysterheten. Vi är, ja, 2 pulslag som förenas för att bilda en lyckligare kropp och finna det fullkomliga som gör anspråk på oss. 2 vackra eldar som kollapsar i sitt eget stormiga vanvett för att vara grönska och låga ända till slutet. Och så den sista dikten, Innan du kom. Innan du kom fanns inte fullkomligheten eller den otydbara vinden som når mitt inre okuvliga lugn av någon oväntad melodi. Innan du kom lyste inte den outtröttliga solen i mitt blod, den som i mitt farbara minne placerar glädjens höga strålglans. Ensamheten blev kvar bakåt, fönster mot övergivenheten och vemodet upplöses som ångan på morgonen. Se detta hjärta som svamlar och sprakar i den övermänskliga elden, som en gud kan jag nu kalla dig min. Det var alltså 3 dikter ur diktsamlingen Dikter till Cleo, 100 kärleksdikter översatta av mig, en bok som kommer ut i år, 2021.